Ja, man kan väl säga det att jag behöver inte gå många meter runt här i Trelleborg för att prata med någon som på ett eller annat sätt har haft kontakt med Kim Wall. Jag pratade för en liten stund sedan med en av hennes lärare som beskriver Kim Wall som en väldigt ambitiös liten tjej som skrev ovanligt bra och kunde formulera sig väldigt bra. Jag har träffat människor nere vid stranden här i Trelleborg som fortfarande går ner idag och tänder ljus. Man måste bearbeta detta, man måste ventilera detta, det är starka känslor. Det är många som har träffat Kim Wall som känner henne på ett eller annat sätt. Och allas tankar idag går självklart till hennes familj. Så att här i Trelleborg, det är en hel stad som är väldigt, väldigt, väldigt berörda av det här. Mm.